Fantastiskt att vara ute igen. Fantastiskt att vara på gräs. Och man kände ganska snabbt. Det suger en del. Så att det var bra. Nu blickar vi framåt mot en tuff gräsmatch i helgen. Så att det ska bli kul. Ja, men där har vi varit lite illa ute ett par gånger. Vi har haft en träningsmatch där som var kanske lite bättre. Men i allsvenskan har vi ganska svagt facit. Första året var det väl någon tomte som träffade mål från halva plan, och sen förra året var det en tung, riktigt tung resa där. Så att vi måste upp på hästen och verkligen inse att vi måste upp i nivå för att ro hem 3 poäng. De har ju hittat nycklarna på oss, och det ska man ha respekt för. Så att för oss handlar det liksom om att svara med samma mynt och stå upp i det spelet. Och sen ska vi ut och vara ett bättre fotbollslag, och då är jag övertygad om att vi kommer att vinna. Vi är ganska flexibla. Jag tror att det är ganska enkla fotbollsspelare och liksom flytta runt positioner, ändra en diamant och så vidare. Det är nog små saker för oss. Så att vi ska ut och vi ska köra, och vi ska ta hem 3 poäng till Stockholm. Efter varje gång man går förbi gräsplanen ska ut på konstgräset här på Kaknäs, så vill man ut på gräset, och den här veckan får vi göra det. Så det är väldigt kul. Väldigt bra tycker jag, för att vara så tidigt, och det låg väl sådana filtmatter på för mindre än en vecka sedan. Så det är jättebra. Ja, men det är rätt skönt att vänja sig lite. Vi har bollarna studsat lite annorlunda och sådär. Så det är väldigt skönt att ha den möjligheten. Vi har inte fått med oss resultaten därifrån senaste åren. Så det gäller att vända på det och liksom vara ödmjuka inför uppgiften som alltid är tuff när man åker dit. Liksom, att det krävs ett väldigt stort jobb och vara redo mentalt. Liksom, det är inget som kommer gratis. Inramningen är inte densamma som här hemma till exempel, och Degerfors är ett skickligt lag, så de har många bra individuellt skickliga spelare, och de gör det tillsammans, så då är det ett lag som är svårt att möta. Ja, men det är alltid mysigt, det luktar gott och planen var bra skick, så att det gav mer smak. Nej, men nu handlar det mycket om gräsinvändning, att det går att spela bra fotboll även på det underlaget, men också anpassa sig beroende på plan lite grann. Nej, men vi har ju väldigt revansch. Vi gjorde ingen bra prestation där förra året. Det var väl en av våra svagare matcher. Så att där har vi ju verkligen någonting som vi måste plocka fram. Och de är starka där hemma. Nu torskar de mot Elfsborg senast, men annars har det varit väldigt länge sedan de förlorade någonting. De är väldigt mycket som de brukar vara. De har väldigt hög kompetens i bollbehandling och passningsspel. Det är väl deras stora styrka, och just där hemma så får de väldigt mycket energi. Vi har varit där 2 gånger. Den ena var vi helt överlägsna, och Viktor Edvardsson gjorde en science fiction-grej från halva plan. Så den matchen kan vi lägga bort. Men förra året kom vi absolut inte upp i prestation. Vårt försvarsspel var allt annat än bra. Så att, det är klart att vi måste göra någonting annorlunda.